Hej allihopa, Anders Löfven. Jag är tillbaka på min baksida och tänkte bjuda på en härlig drink idag. Kanske inte en sån här drink man tänker på till sommaren direkt, men jag tror att många av oss gillar den här. Det sägs att den här drinken dricks mest på flygplan. Och på grund av att umamin, salt och peppar och just tomatsmakerna förhöjs lite grann när man är högt uppe i luften. Jag tänkte göra en variant på Bloody Mary. Den känner vi igen och den heter ju Bloody Mary för att den är röd, gjord på tomater. Den här drinken kräver lite förberedelse för att man ska göra, men den är lite kul att bjuda på för att folk kan nästan inte tro att det är sant. Så här ser ni härligt mogna kvisttomater. De har jag mixat med vodka, lite worcestersås, lite tabasco i en sån här blender som är faktiskt väldigt praktiskt när man ska göra drinkar. Men det jag bjuder på i det här fallet då, så är det en White Mary. Och då kan man ju undra vad det är. Då behöver man en sån här liten sil. Man behöver gärna ett Melitta-filter för att få bort precis varenda liten partikel av det röda. Varför vill man det då? Ja, jag tycker att det är lite spännande. Så att det här är en helt klar vätska. Och då ska vi veta, det här är kvisttomater. Det är vodka, det är worcestersås och lite tabasco. Men ändå har du bara en liten svagt gul ton i det här som är kvar. Det jag kan säga mer, det som det innehåller, det är lite sellerisalt. Det har vi här. Salt och peppar brukar man ju få addera lite som man önskar själv. Så att jag kör på lite här. Det ska ju vara lite drag i den här drinken. Och naturligtvis den obligatoriska, dels citronen men även då blekselleri. Och den ska ju fungera lite som omrörare och att man knaprar på den, och den funkar väldigt bra till tomat. När man gör tomater på det här sättet, det kan man faktiskt göra, mixa och låta det hänga över natten. Och även göra en härlig tomatsorbet på faktiskt, som är helt transparent. Vilket är lite häftigt faktiskt tycker jag. Så jag säger så här, skål White Mary. Det är bara jag som får smaka. Ja, det är galet konstigt. Det är en full tomatsmak, men den är transparent. Jag skulle kanske kunna trycka i lite mera tabasco i den här, för det ska ju vara lite smak i den här. Sellerisaltet ska vi inte glömma. Det är också en krydda som är väldigt bra att ha till när man gör dressingar till sallader. Så ni behöver inte köpa burken enbart för er White Mary. Glöm inte att servera er White Mary iskall. Jag valde att ha isbitar i. Men man kan också ha alla ingredienser välkylda i kylen. Kolla!